Tjenare! Jag fiskar ju mycket vertikalfiske. Och då vill man ju ha ett sidogivarfäste för elektroniken. Jag ska montera detta fäste från Z-Bait, som jag tycker är strålande. Det står av dessa komponenter. Och det här som kan tyckas är lite luddigt när man får det ur boxen. Men det här fästet, just det här, är anpassat för Trackers VersaTrack. Kommer sitta så. Sen så själva stången på detta vis. Och nedanför det här så fäster man de där grejerna i givarna. Och jag kommer att köra med både structure scan och vanlig givare. Så jag ska visa hur jag monterar det här helt enkelt. Och slutresultatet kommer att se ut något som detta. Det första vi gör är att fästa detta i Trackers VersaTrack. Jag kommer att ha det sittandes här någonstans. Skruvar i. Vingmuttra på. Sitter sjukt stadigt. Sedan nästa grej, bara den här ska vara åt andra hållet, den kommer vara monterad. På detta vis tar vi och vänder på denna åt det här hållet. Sådär helt enkelt, för att man enkelt ska komma åt denna skruv. Där. Denna skena ska sitta sedan. Där vi då sedan kommer och fästa givarna här under. Så här enkelt trär man då på den. Den här går att hissa upp. Här. Och på baksidan sitter det här då, alltså de här små plupparna här. Det är här man fäster kablarna med vanliga sådana små, vad heter det, puntband. Men först ska jag skruva ordning på det här där vi fäster givarna. Här har vi då givarna som ska på. Den här structure scan givaren är ju en ganska rejäl pjäs. Och den här är inte så himla liten den heller. Vi ska montera dem så här. Ena framför den andra. Därför tidigare även haft monterat så här. Parallellt, men just den här givaren stör inte, men den vanliga 83-200 givaren kan störa structure scan. Det kommer upp som ett flimmermönster på den sidan som givaren sitter på helt enkelt. Så för säkerhets skull så sätter vi dem på detta vis. Det blir även lite mindre vattenmotstånd på det här vänstret också. Vi inleder då med denna del. Den här delen går ju upp i den här spåret här. Så det första fäste jag på detta vis. Det här ger mig då möjligheten att justera vinkeln på det hela så att det blir rakt mot färdriktningen helt enkelt. Då har vi de här komponenterna. Här är fästet till structure scan givaren och structure scanen kommer att sitta längst bak, så den kommer att sitta så där typ. Pekar den där och framför ska den andra vanliga givaren sitta och den kommer då sättas däremellan med samma skruv och den kommer då att hänga här och sen så structure scan givaren där. Så får man sätta ihop det, det är lite plockepinn där, men det kommer bli jättestadigt och kanon när allting åker ihop här. Sådär. Det här fästet för structure scannen är, jag tror att det är anpassat för, jag vet inte vad, men det är lite för tight för M6 som alla de här bultarna bygger på. Så man kan bara förstora det här hålet en liten aning så går bultarna igenom kvickt. Nu ska då till sist denna del på. På det här viset.
Sådär. Sen ska ju då denna givare sitta lite stiligt. Sådär. Vanlig helgängad M6-bult. Sådär. Sen kan man justera sen efterhand. Nu har jag bara tajtat till allting lite löst. Sen structure scan givaren sitter. Kommer att sitta. Så. Då är det bara att skruva fast. Justera så är det där klart. Så där då sitter både vanliga givaren och structure scan givaren på plats. Då är det bara dags för buntbanden helt enkelt. Eller eltejpen om man så vill. Sedan är det ju de här plupparna som går att vrida och sätta in där. Så. De ska helt enkelt bara ha ett buntband. Och trälängskablarna. Sitter det tre stycken sådana längs vägen upp. Sådär då. Så här fint kan det bli. Som du ser så är det nu helt rakt här också i färdriktningen. Och sitter här jättestabilt. Bara tuta och köra.